Välkomna hörni! Idag har jag med mig två gäster här i studion. Det är inga mindre än Arne Kavastu-Talving och Marcus Tjuren Ferdinand Hernhag. Välkomna! Tack! Ni är ju aktuella med boken Bli rik och fri på aktier. Om jag börjar med att ställa frågan till dig Arne, varför har ni skrivit den här boken? Nej, jag vill nå ut och berätta för folk hur man enkelt kan bli ekonomiskt fri med enkla medel. Och Marcus, varför har du valt att författa den här tillsammans med Arne? För det är inte din första utan din fjärde bok som du gett ut. Ja, Arne kompletterar mig väldigt väl. Han är mycket bättre på att följa trender och tajma börsen. Jag är mer strategisk, långsiktig, hur man passivt får utdelningar. Mm. Och på så vis frigör en hel del tid till annat istället. Så att våra filosofier, det är samma mynt men olika sidor. Mm. Och det är ju bra för läsaren då att få lite olika infallsvinklar. Men vad är det man får ut av just den här boken? Nej, vad en hundralapp, vad den ger i en framtid. Ja. Förränta en hundralapp, det vill säga på aktiemarknaden med rätt aktier. Det är en enorm passiv inkomst i en framtid. Ja. Håller du med där, Marcus? Oh ja, alltså mindsetet och de subjektiva sakerna är oerhört viktigt. Att liksom se sig själv i framtiden och veta att konsumerar man allt idag och inte investerar någonting så får man betala det framöver. Allt handlar ju om att få en balans mellan vad vi har för liv idag och vad vi vill ha i framtiden. Det är, ränta på ränta-effekten kan, ja, det är en kliché men det är ju ett underverk. Ja, åttonde underverket. Och jag märker verkligen att ni skiner upp när ni pratar om det här. För det är ju någonting som ni lägger otroligt mycket tid och energi på. Mm. Börsen och vad den faktiskt kan ge en. Och om jag ställer frågan till dig då Arne, vad betyder det här med att bli fri på aktier? Vad innebär det i praktiken? Nej, det innebär att du själv bestämmer vad du vill göra med livet. När du stiger upp på morgonen så ja, då kan man bara titta vad ska jag hitta på idag. Allting är möjligt. Du har ingen som pressar dig att nu ska du gå dit, nu ska du göra där. Du är fri. Du bestämmer själv över ditt liv. Mm. Vad betyder den här friheten med aktier för dig, Marcus? Sovmorgon och möjlighet att inte följa kontorstider. Kunna jobba när jag vill. När min hjärna verkligen är fokuserad på det ena eller det andra, då kan jag också göra det. Det blir effektivare, det blir roligare, det blir lättare. Det är väldigt kraftfullt att ha en stor finansiell muskel. Ja. Och nu pratar vi om det som att det här är ju fantastiskt. För det är ju precis vad det är, den här känslan av frihet. Men kan verkligen alla uppnå det då? Svårt. Du måste tänka på ett annorlunda sätt. Väldigt många har ett konsumtionstänkande. Du måste leva idag. Mm. Men du måste också ha ett litet sparande vid sidan av. Ett smart sparande. Okej. Okay. Så det väljer, man liksom ska konsumera det som man behöver snarare än lyxkonsumtion. Är det det du egentligen försöker säga? Ja. Jag har ett exempel i boken med min beige Golf som jag köpte kontant. Som jag körde i 18 år. Jag tog det till punkt B från punkt A. Mm. Medan kamraten åkte med lånade fina bilar. Eller man säger lånade pengar till fina bilar. Idag kan jag köpa vilken bil som helst. Medan mina kamrater fortfarande har lån på sina bilar. Ja. Så välj rätt konsumtion. Ja. Och pengarna du får över, investera dem. Ja. Och det handlar ju inte om att vara snål heller. Utan nej, om man nej, ska nej. Ju yngre du är, desto bättre. Ja. Mm. Ja. Men inte snål, säger du. Så du lever inte ett snålt levande? Man behöver inte snåla. Det beror ju på hur snabbt man vill bli rik också i och för sig. Men enkelt uttryckt så jag brukar säga att man ska skippa sista glaset där man kanske ångrar dagen efter. Inte det första, utan lite guldkant på tillvaron liksom, men rätt nivå. Ja. Ta med dig 300 spänn till krogen, sen är pengarna slut. Då kan du inte göra av med mer. Eller få andra att bjuda dig. Ja, det är ju ett alternativ också. Ja, men det är en bra restriktion. Mm. Sätt tydliga målsättningar och gränsdragningar för din konsumtion. Mm. Men det är ju ena delen av både boken och att bli fri, att spara. Andra delen är ju investera som ni pratar om. Och där skiljer ni väl er lite åt. Arne, hur ser din investeringsstrategi ut? I enkla drag. Jag har ju kartlagt aktiemarknaden under 5 års tid. Så att enkla bolag som ökar omsättning,
har bra vinst, rimlig värdering, ligger i upptrend. Alltid fullt investerad i, med de pengarna som är avsända till aktier. När marknaden är uppåt, så att säga. Ja. Det är min strategi. Marcus, hur ser din strategi ut? Jag är väl oftast fullinvesterad, oftast passiv, men jag kompletterar väldigt gärna med tillväxtaktier. Och jag håller på att utveckla den biten med att försöka bli lite mer momentumdriven, som det heter. Ja. Jag har ju en stor passiv grund som gör mig ekonomiskt fri, så att då behöver jag ju inte satsa allt på den, utan kan bli lite mer snabbfotad med en del av kapitalet. Om man ska döma av dina tidigare böcker så är du en trogen utdelningsinvesterare. Det stämmer väl? Ja. Och det är där basen fortfarande ligger, men sen så vågar du alternera lite nu på senare tid? Ja, jag rubbar inte försvaret och mittfältet i portföljen, men på anfallssidan så har jag ju börjat värva några intressanta lirare. Så att klokt. Vi får se. Klokt. Och det är ett intressant sätt att se på det. Du har ditt lag som är din portfölj. Hur ser ditt lag ut, Arne? Har du också defensiva aktier eller jobbar du bara på offensiven? Nej, jag har först och främst en ordnad ekonomi, inga lån. Ja. Och sen allt som är över, så att säga, det ligger i aktier. Och jag lägger ner mycket mer tid än Marcus. Men jag jobbar helt enkelt med stabila bolag som ligger i upptrend. Jag har bara 1,7% utdelning per år. Ja. Men jag har desto större uppgång i aktierna. I aktiekurstillväxt. Ja, exakt, exakt. Medan du har mycket högre direktavkastning. Det brukar ligga runt 4% nu. Det var 5% tidigare, men jag har blivit lite offensivare och kurserna har gått upp lite, så vissa, många svenska utdelningsaktier ger ju inte fullt så mycket i direktavkastning längre. Nej. Ja, men det är intressant att höra ändå hur olika delar ni, olika sätt att se på aktier, men samtidigt så finns det vissa gemensamma nämnare. Den här sparsamheten och viljan att hela tiden investera på börsen. För i det långa loppet så tror vi alla tre att börsen är en ganska fin plats för möjligheter. Ja, ja, ja. Kommer att så vara. Ja, och kommer så vara. Avslutningsvis då, den som nu är lite sugen på att läsa den här boken, vad kommer man få ut av det? Och för vem passar den? Många har ju skrivit efteråt och tacka och sagt, du har fått mig att se helt annorlunda på sparande och aktieplaceringar. Ju yngre du är och läser boken, desto bättre är det. Desto mer tid har du på dig. Alltså, boken passar ju alla som vill ha ett mindset och en inställning som, kan, som man kan tjäna pengar på, enkelt uttryckt. Ja. Det är ganska bra. Jag gav det till en 80-åring som kär vän till mig. Och varför? Han hade läst den. Varför har du inte gett den här boken till mig tidigare? Sa han. Ja. Alla kan vi lära oss någonting. Ja. Otroligt kul att ha med er här i studion och dela era tankar och idéer. Hoppas att det har gett dig som tittare också en liten nyfikenhet åtminstone. Är du nu sugen på den här boken så har vi en länk i förklaringen nedan till boken för dig då som vill lära dig mer. Jag säger tack så mycket för att ni kunde komma hit och tack för att du har lyssnat. Lägg gärna en kommentar också om du nu har läst boken, vad du tycker om den och dela dina erfarenheter. Sant. Ses vi framöver. Ciao! Hej.